Hej och välkommen till En plats under solen. Nu är jag i växthuset och ska gödsla mina plantor med spirulina gödsel. Jag sprayar mina tomater på bladen så gödsel kommer direkt in i växten och kommer att må superbra. Såklart kan man vattna dem också. Men det kommer fortare näring in i växten om du sprayar på bladen. Jag gör samma sak med mina gurkor. Då kommer bladen bli väldigt, väldigt fina och starka i färgen. Kommer må jättebra. Physalis kan man göra precis samma sak. Paprikor och chilin går också spraya. Tack för att du tittar på mig och välkommen åter.